Hallå, hallå, chileälskare. Idag ska jag äta en Trinidad Moruga Scorpion Chocolate. Jag vet att det kommer bli hett. Jag har två stycken här. Jag tänker äta den största, för jag gissar på att folk inte vill se mig äta den minsta. Ska vi öppna den och se hur det ser ut inuti? Det luktar inte så mycket där. Ja, eller har lite vatten. Torr i munnen och halsen. Jag är lite nervös just nu för att äta den här. Jag testar en ny grej innan. Se om magen klarar här nu. Ja, det är ingen rolig syn i alla fall. Sen, ni kan se det. Så här. Kan ni se? Nej. Ja, det är i alla fall en del olja. Och placenta som ligger efter väggarna inne i hela kilen. Så det är mycket placenta. Väldigt många frön också. Jag käkar dem också. Nu ska vi se hur den här smakar. Skål! Åh, du vet. Ganska fruktig. Ganska syrlig faktiskt. Jag vet inte. Lite parfymig. Och... smakar kapsacin. Den här kommer ju ont. Börja mest på tungan. Våldsamt mot tungan. Vandrar lite bakåt. Tungspetsen gör inte ont. Det är mitt på tungan och bakåt. Nu börjar halsen kännas lite. Åh, jävla hicka. Nu börjar den komma i halsen mer och mer. Sådär ja. Mycket salivproduktion. Tungan, sidan av tungan gör ondast. Och så lite under tungan.
Och tungan tycker jag är obekvämast. Halsen har jag inga större bekymmer med om det bränner. Ja visst, det är inte skönt men... Just nu känns det ungefär som en kolbit i halsen. Och en svetslåga på tungan. Men den är inte lika våldsam som chocolate brain strain. Skulle vilja säga att den är ungefär lika våldsam som en Reaper, kanske lite, ja, lite annan bränna, lite oskönare bränna. Kan vara för att jag är så van Reapern också. Den ökar fortfarande lite. Ja, jag behöver få upp toleransen inför det som kommer. Ja, det kommer lite ultraheta jävlar från Remu. Den här skickades från chililovers.nu och det går nog att få tag på deras hemsida. Ser att jag har fått lite färg av matchen nästan. Tröjan. Ganska god chili. Syrlig, fruktig och parfymig. Och så sen lite bitter och plus kapsaciner och beska. Fan, den där pricken. Nu har den lugnat ner sig. Nu är den bara, hänger den bara kvar. Lite. Jag ska ge den hetta 13,5. Nästan 14 av 15 på hetta. Smak. 13 av 15. Svag 13 av 15. Kommer jag äta igen? Ja, definitivt. Nu börjar snoret rinna. Nu börjar endorfinerna komma in lite. Ja, det gjorde nästan lite ont i öronen den här gången. Ja, den här kan jag verkligen rekommendera. Ha det bra, tja!